Hej och välkomna! Nu är det dags för ännu ett avsnitt av I studion med Noaks ark. Ett program där vi alltid är med aktuella gäster. Har ni frågor eller kanske tips på vad vi kan ta upp här så kan ni alltid kontakta Noaks ark. Varsågoda! Välkommen till ett program till med Noaks ark i studio. Här vi har spännande gäster denna vecka som jag vill att de skulle presentera sig. Vi börjar med dig. Jag heter Jeanette och jag jobbar som kurator på ungdomsmottagningen här i Växjö. Bra. Välkommen hit. Tack. Och jag heter Jonas och jobbar också på ungdomsmottagningen fast som sexolog istället. Mm. Ni är inte nya gäster, ni har varit här hos oss. Det är stamgäster som vi har haft. Och nu är igen, vi har tittat på Genant-serien, den nya säsongen, andra säsongen som har. Och det har gått 3 program. Och tanken är att vi ska prata lite grann om detta plus något annat som vi tycker att det kan vara viktigt. I detta serien som vi har sett, de pratar lite om historiken om ungdomsmottagningen i Sverige. Och de nämnde att faktiskt den första ungdomsmottagningen öppnades i Borlänge i början av 70-talet. När öppnades ungdomsmottagningen här i Växjö hos oss? Vi öppnade 1989, så vi har precis firat 20-årsjubileum tidigare här i september. Och hade öppet hus för allmänheten och för andra samarbetspartners. Mm. Har ni bytt plats eller ni sitter på samma lokalen? Vi bytte för några år sedan. Från början fanns vi på Båsmanstorget och sen så, eftersom vi hade väldigt mycket patienter som kom till oss, så kände vi att nej, våra lokaler är inte tillräckligt stora, så då fick vi byta. Så nu finns vi på Storgatan mitt inne i centrum istället. Mycket bättre och större lokaler. Men om du kan vara lite mer exakt, folk som kommer utanför Växjö, om de ska hitta till, vad är adressen exakt? Vår mottagning finns idag på Storgatan nummer 17, så det är mitt mot Swedbank, på Storgatan. Och vi tycker att det är så jättebra att vi är precis mitt i stan, för vi tycker inte att ungdomar ska behöva gå till sjukhuset och sitta bredvid mammas gravida väninna i något väntrum och man själv ska skaffa preventivmedel eller testa sig för någon sjukdom. Utan vi tycker att vi ska vara lite anonyma på stan. När man kommer till oss. Och det är nästan aldrig några vuxna hos oss förutom vi som jobbar där då. Sen är det ju så att många funderar på, finns det några skyltar eller någon sorts upplysning om att vi finns på Storgatan 17? Och så är det tyvärr inte. Utan vi är ganska anonyma utåt sett, men eftersom att vi är ute och informerar mycket så får många reda på vad vi finns. Och innanför dörren eller, så finns det ju naturligtvis en liten skylt, men utåt sett så existerar vi inte på Storgatan. Nej, okay. Ni sa att det var 20 år som ni och säkert i samband med detta att ni hade öppet hus och så, ni har gått igenom de alla år som det har varit, så är det någonting som ni märker att förändras? Är det någonting som ni tycker att det har kommit på nytt eller är det samma sort klienter, ungdomarna har samma frågor eller har förändrats dessa frågor? Lite resumé av det om dessa 20 år. Jag tänkte börja med så att säga det så att vi startade 1989 och var ett projekt från början i 1-2 år. Och efter den här projektstiden var slut så beslöts det i princip att vi skulle läggas ner. Och det blev ganska stora protester både bland ungdomar och faktiskt från politikers sida också och föräldrar naturligtvis. Och följden blev naturligtvis då att vi fick fortsätta. Men det var inte så klart från början att vi skulle vara. Utan efter redan 1-2 år där så var det nedläggningshotat och vi är jättetacksamma idag att vi fick fortsätta, men ja. Men vi är också ungdomar med, det lovar jag.
Det var kul för ungdomarna ställde upp jättebra då. Just gjorde brev och protester och insändare i tidningen och allting. Så det var kul. Nu vi pratar om Växjö, men runt omkring, om man tänker lite de närliggande, vad finns det närmaste ungdom som har tagit emot utanför Växjö? De vanliga barnmorskemottagningarna i kommunerna runt omkring, de har ju ungdomsmottagning kanske någon dag i veckan när man vänder på skylten, brukar vi säga. Mm. Att då har man stängt för vuxna och så öppnar man bara för ungdomar. Och det har man ju i alla kommunerna runt omkring nu, va? Mm. Mm. I Kronoberg. Mm. Och sen hur funkar det? Har ni såna drop-in eller de måste boka tid och komma? Hur funkar en rutin? Ja. En vanlig vecka så har vi drop-in 2 gånger i veckan. Onsdagar mellan 2 och 18 för tjejer och mellan 2 och 17 för killar. Och på torsdagar kan killar också komma på eget sånt här drop-in mellan 2 och 5 också. Okay. Mm. Om de skulle boka, vilka telefon de kan ringa och boka? Vi har ju ett nummer 586979. Mm. Och där kan man antingen ställa frågor och funderingar eller kan man boka tid. Mm. Det är samma nummer. Okej. Okay. Och naturligtvis detta med tystnadsplikter och att man kan vara anonym och sånt. Precis. Man behöver ju inte berätta något mer än nödvändigt. Och i vissa fall kan man faktiskt vara helt anonym om det skulle så vara. Mm. Framförallt när man ringer och frågar om saker, då har man ju ingen anledning att berätta vad man heter och så. Mm. Man kommer som patient däremot, så måste man berätta för det mesta. Och hos oss så jobbar det ju barnmorska, undersköterska, läkare och sen jag som är kurator och Jonas som är sexolog. Så vi är ganska så många olika personer som man kan komma till med olika saker. Och få den hjälpen som man behöver. Ja, precis. Mm. Jättebra. Och vi lämnar ju aldrig någon utan att de har fått hjälp. För ibland kanske man kommer och har något problem som inte vi kan, även om vi är många. Så då får man ju hjälp av oss vart man ska vända sig. Mm. Okay. Så man behöver aldrig känna att man kommer och att inte man blir lyssnad på. Mm. För det blir man alltid. Och det tycker jag som är viktigt att berätta också är att vi har ökat ganska mycket på killsidan med patientantalet. Från början så var det inte så många killar som kom för att de trodde att det var mestadels tjejer som mottagningen var till för. Mm. Men nu sen, ja, flera år i och för sig, men ändå, så har det kommit fler och fler killar. Så att, ja, det är bra. Ja, för vi är ju en halv del av befolkningen. Så det är ju... Mm. Bra, då. Det arbetet som gör det väldigt värdefullt. Mm. Och vi hoppas att vi pratar om detta om 20 år till, som är 40 års jubileum. Ja. Vad tyckte ni om den nya säsongen av Genant? Nu ni har varit med och tittat på den första säsongen och vi har pratat om det. Nu ni har tittat på de 3 avsnitt som vi har sett. Tyckte ni att ungdomarna har blivit bättre eller ämnena som de tar upp det? Lite kronika över de 3 veckorna som vi har varit. Ja, det syns ju att de har lagt ner jättemycket jobb på det här. Det är jättesvårt att producera och sen klippa ihop och få ett program. Mm. Så att det syns ju att de har lagt ner jättemycket jobb och att de är engagerade. Och vi som jobbar med ungdomar och frågor kring sex och samlevnad tycker ju att det är så roligt att ungdomar engagerar sig. Jag kan tänka mig att den här kondomsketchen till exempel är ju jätterolig och kanske kan få lite fler ungdomar att använda kondom än att jag säger det till exempel. Ja. Okay. Så ja, det är värdefullt. Mm. Ja, jag tyckte mest om den sexkampen. Som det var intressant. Många frågor som kommer. Och det är intressant att se hur ungdomarna väljer vilka frågor de skulle ställa. Så. Mm. Det är så att den 14 september var den nationella klamydia-dagen i Sverige. Man ska jobba med det ämnet 2 veckor framåt. Som denna vecka också fortfarande är klamydia-dagens ämne. Så man säger. Och i samband med det, vi har fått några frågor som jag tänkte nu när vi har experterna här på plats. Jag kan se som frågorna till er. Och en av frågorna som jag tycker att det i alla fall är intressant, som många gånger kommer den frågan upp, det är: varifrån kommer själva klamydia? Mm. Har ni något svar på det? Ja, kan vi säga att den frågan har jag fått ganska många gånger under årens lopp. Det är lite svårt att svara på för att alla sjukdomar egentligen, var kommer de ifrån från början? Det är väl inte riktigt någon som kan svara på direkt. Klamydia fanns ju inte för, vad ska vi säga, 15-20 kanske närmare år sedan då, utan då var det ju andra sjukdomar som var med i ropet.
Jag brukar säga det att på 70-talet så pratade man väldigt mycket om gonorré. Och den finns ju naturligtvis fortfarande kvar, men nu har man då istället börjat diskutera och prata mycket om klamydia. Och det är ju en sjukdom som började någon gång på 80-talets början. Och var kommer den ifrån? Ja, ingen vet väl riktigt säkert. Sen, eftersom jag får frågan väldigt ofta så har jag ju börjat att analysera och fundera själv varför eller varifrån kommer den. Och min egen teori är väl kanske att vi träffas ju så många människor runt om i landet och i världen nu som åker från olika världsdelar till varandra och har sex med varandra och så vidare. Och eftersom vi har olika sorters bakterieflor, vi har olika sorters virusflor i oss och när man byter dem då i samband med ett oskyddat sex så på något vis kanske det bildas nya sjukdomar. Min egen tanke, jag vet inte om den är helt sann, men någon sorts rätt i det tror jag det finns. Men man kan tyvärr inte svara på riktigt var kommer sjukdomarna ifrån. Som jag hoppas era kära tittare, ni nöjer med det svaret som egentligen det är inte lätt att ta och säga varifrån kommer klamydia. Men jag nöjer mig med det svaret som Jonas sa. Tack. Men det finns andra frågor också när det gäller klamydia. Och då jag tror att man kan få ett annat svar till dem också. Till exempel, de undrar efter det tillfälle som man hade oskyddat sex, hur länge efter man kan komma och testa sig för klamydia? Mm. Om man säger att man har ett oskyddat sex på helgen, en lördag exempelvis, så brukar vi be att man ska vänta i ungefär 2 veckor innan man testar sig. Kan väl i vissa undantagsfall backa något så att någon gång mellan 1 och 2 veckors tid. Men helst att man väntar upp till 2 veckor innan man kommer och gör sitt prov. Mm. För att bakterierna i slemhinnorna ska bildas så många så att det finns möjlighet att ta tag i dem. Så att det är väl vår rekommendation då. Mm. Och nu när vi pratar om själva provet, vi har pratat väldigt mycket om det med prov. Mm. Berätta en gång till, hur gör du ett prov? Vad gör ni för att ta ett prov? Mm. Lite skillnad om man är kille eller tjej. Mm. Urinprov är ju det vanligaste idag. Och det går faktiskt att ta både för män och kvinnor. Medan på kvinnorna så måste vi även ta ett prov från slidväggen. Så att det blir ett litet, vi kallar det för pinneprov. En liten pinne med bomull som man för upp i slidan och tar med sig bakterier från slidväggen och från livmoderhalsen. Mm. Så att det finns 2 sätt för kvinnan och 1 sätt för mannen. Urin och pinne som vi säger då. Mm. Och vad har ni för rekommendation, de som skulle komma och testa sig? Är det någonting som man måste tänka innan att man kommer på plats och testa sig? Just vad det gäller de här urinproven så ska man inte ha kissat på 2 timmar. Det är väldigt viktigt. Mm. Det är inte ovanligt att man kommer upp och har just varit på toaletten, men då får man tyvärr vänta och komma tillbaka. Antingen 2 timmar senare eller ja, vid ett annat tillfälle. Jag har haft ett samtal som någon ungdom berättade till mig som jag tycker att det är intressant att du sa. När någon hade sagt till den ungdomen att ja, du ska hålla dig med det med morgonkisset. Mm. Och sen hade ungdomen fått tid klockan 1. Och hade gått och väntat hela dagen på att ha det uppfattat. Men det är 2 timmar. Ja. Det har hänt ganska många gånger att de har hållit sig både 5, 6 och 16 timmar till och med. Ja. Och det är lite synd om de killar och tjejerna. Ja, så det ska vara korrekt. Det är 2 timmar. 2 timmar är det som jag efter det sista. Okay. Ja. Och testet, när man får svar på testet? Mm. Det är inte alla som förstår att man måste skicka in det här på laboration på sjukhuset och med tanke på det så tar det ju ett tag. Men inom 2 dygn så kan de flesta få sitt provsvar. Men i vissa fall där det är smittat prov så kan det dröja upp till 1 vecka. Så att man kan säga att inom 1 veckas tid så har man definitivt ett provsvar. Men oftast betydligt tidigare då, så kanske till 2 dygn då. Och sen när det gäller detta med själva antal klamydiafall som det var mycket att det har gått upp och sen har kommit ner och så. Vad är den senaste? Hur känner ni? Har ökat? Har minskat? Mm. Har ni lite koll på det? Jag tycker faktiskt att man måste säga positivt att för ett par år sedan så hade vi rejält många smittade i både i vårt landsting och i hela Sverige. Men när du säger rejält många, kan du nämna någon siffra på att man får homom? Runt drygt 40 000 under ett par års tid, eller för 08. Mm. Och i
år, så tack och lov så har vi nog sjunkit ganska rejält. Jag kan ju mest prata för vår egen enhet nu då, för vi har inte fått de rikstäckande siffrorna än, men vi har nog minskat hittills med hälften i alla fall. Och det är ju jättekul alltså. Men kan det bero på att det är mindre ungdomar som, antal ungdomar som kommer att testa sig, eller det är samma antal som testar sig men man får mindre positiva svar? Mm. I den. Det känns som att det är lika många som det har varit alla andra år, men att vi nu har fått färre positiva svar. Sen också det som är positivt är ju att det finns möjlighet att testa sig på många ställen, och man kan köra egen kit hemma. Mm. Och att det finns tillgängligt på så många ställen och så lätt, så tror jag också att det hjälper till att man får ner frekvensen. Jag har varit i Jönköping och pratat med dem, och de har detta som man kan gå på nätet och beställa hem kitet, men vi har inte här. Här vi måste gå, ungdomarna måste gå och hämta ut sin kit. Mm. Det är väl förslag om att det ska komma även hit till oss. Att man kan prova olika metoder, men det har funkat så länge här också. Mm. Och vi har en av de bättre landstingen, vill jag nog påstå, att det finns väldigt många ställen att gå och testa sig på. Mm. Framförallt när man är student. Det... Okay. Och för att avrunda detta med klamydia, om vi ser att någon kommer att få ett positivt besked, har klamydia. Okej, okay. Vad ska bli nästa steg för den personen? Ja, då får vi ta tillbaka patienten och så behandlas de med antibiotika. Mm. Och då berättar vi ju hur man går tillväga och vad man ska tänka på och så. Och någonting som också är ganska viktigt att tänka på, det är ju att man måste uppge vem man har varit tillsammans med under ett helt år tillbaka. Och detta är ju för många både jobbigt och svårt och lite pinsamt. Men det som är viktigt att veta också är att vi har ju sekretess. Mm. Så att man behöver inte känna sig att man blir undanröjd. Utan de personer som man nämnde, det stannar ju mellan mig och min patient. Som den andra som blir namngivet i det samtalet kommer att reda på att till exempel det är jag som har sagt. Mm. Nej, det finns ingen möjlighet att de får reda på vem som har uppgett. Och vad händer med dem? Då får de ett brev hemsänt, patienterna som har blivit uppgivna, och där står att de har varit tillsammans med någon som med en smitta, i detta fall klamydia, och att man då ska gå och testa sig på närmaste vårdinrättning, eftersom att det finns en stor risk att de själva är smittade. Mm. Okay. Men Jeanette, du som jobbar där som kurator, hur ungdomarna ställer sig till sånt, till exempel en 16-åring som ska få en sånt brev hem? Ja, de flesta ungdomar förstår ju, och det är ju inte någonting som vi gör för att vara taskiga, utan det är ju för att skydda dem och för att de ska få veta, för att oftast så har man ju inga symptom när man har klamydia, och då vet man ju faktiskt inte om att man kan vara smittad. Och de flesta ungdomar är förstående, tycker vi, och förstår att det är så här, och man får ett vanligt vitt kuvert med ett brev hem. Så det står inte landstinget eller ungdomsmottagningen på det, utan det är väldigt anonymt. Och det står bara ungdomens namn på det? Ja, det står bara ungdomens namn och adress på det. Och skulle det vara så att man känner sig orolig för någon eller så får man göra individuella bedömningar. Att i något fall så kanske man ringer till någon istället då för att skicka ett brev. Du sa att ungdomarna förstår detta. Föräldrarna förstår det Ja, också. Och det var det jag menade, att ibland så kanske man är orolig att föräldrarna öppnar ens post eller så, och vet då den killen eller tjejen som har klamydia att det kan vara så, för att man känner varandra väl, de man har haft sex med då kanske, så kan ju vi göra kanske undantag att man ringer till någon om det är någon som är väldigt orolig. Så vi försöker ju vara flexibla och ställa upp så att alla ungdomar kan känna sig trygga liksom när de kommer till oss. Mm. Men upplever du att de, när man frågar ett år tillbaka vilka du har varit med och så, berättar de eller är det blir jobbigt för dem? Det vet ju aldrig vi. Vi kan ju inte veta om någon ljuger, eller vad säger du Jonas? Nej, i princip är det omöjligt då. Ja, det är mellan personen och samvete. Och men i de flesta fall det gör de. De brukar vara väldigt snälla och berätta och så. När man förklarar. Med tanke på att man kan få en sterilitet om man inte behandlar sig. Och då, det är ju många som är rädda för det. Så. Mm. Då inser man vad det kan bidraga till. Så. Och konsekvensen till en annan människa. Utan att tanken var så i alla fall. Mm. Du sa att ni behandlade med antibiotika. Vad innebär det? En tablettform? Hur länge? Mm. I vårt fall jobbar vi med en behandling som varar 9 dagar med 10 tabletter.
Och under den tiden så ska man ju då inte ha något sex helst överhuvudtaget. Varför? Många tycker kanske, ja, men jag kan väl använda en kondom så har jag ju skyddat mig. Mm. Och det är ju sant i och för sig, men samtidigt så finns ju alltid en risk att den kan spricka, ramla av eller så vidare. Och då har vi bestämt att man helst inte ska ha sex överhuvudtaget under de här 9 dagarna. Okay. Bara för att inte kunna misslyckas på något vis. Mm. Blir något återbesök efter att det har gått en perioder med 10 dagar och tabletterna så för att kontrollera om det är kvar i kroppen bakterien eller ej? Det är ingenting som vi kräver, men däremot har vi en stor önskan att man kommer tillbaka om ett par månader och gör ett omtest. Mm. Så det är lite upp till patienten, men det kan alltid vara skönt att veta att ja, men det funkar. Mm. Jag blev av med mina bakterier. Mm. En fråga som nu jag kom ihåg att vi hade fått också, det är så att de säger att ibland jag är orolig. Jag har haft kanske en dum grej som jag oroar mig. Och sen jag går till ungdomsmottagningen eller sesammottagningen och sen jag frågar, kan jag få klamydia-testet? Hur funkar det? Får man bara klamydia eller man får erbjudande att du kan få testa dig för andra könssjukdomar som kan också, om man har varit i ett så tillfälle som man inte har använt kondom, det är inte bara klamydia. Mm. Det finns andra. Hur en sånt samtal kan vara? Vi brukar göra så att när patienten kommer och berättar om att man haft ett oskyddat sex till exempel, så frågar man ju lite om hur man mår och vilka sorts symptom som har uppkommit och sådär. Och sen utgår man ju från det, om man har sorts flytningar från urinröret, om man har sveda, om man har utslag på sina könsorgan och så vidare. Och så får man utgå från den situationen och se vad är det för provtagningar som kanske behövs. Okay. Kanske man har varit utomlands och haft sex med, ja, någon speciell sorts land, och då tänker man, ha, där borta kanske vi skulle kanske ta ett HIV-prov till exempel. Visst, man kan få alla sjukdomar i hela världen, men man får utgå lite från fall till fall. I alla fall att man har ett samtal, det är att man hjälper till på traven att okej, okay, tänk på det också, det är inte bara klamydia. Mm. Som det är bra, de får. Figurerar ju en hel del sjukdomar så. Mm. Okej, okay. Bra. I Genant-serien som vi har tittat, de har lyft också frågan gällande abort. Mm. Att hur var det och hur skulle det vara också. Vad gäller när det gäller abort? Vilka skyldigheter, vilka rättigheter har en människa, en ungdom som kommer till er och har fått en graviditet som det var inte tänkt? Mm. Vad gäller det? Mm. Är det så att man tror att man är gravid eller man vet att man redan är gravid, så kan man ju komma till oss och man kan göra gratis graviditetstest hos oss om inte man redan har testat hemma. Är man då gravid och vet att man inte vill vara gravid och föda barn, då får man en tid på en sån här abortrådgivning där man gör en undersökning för att verkligen kolla att man är gravid och hur länge man har varit gravid. Mm. För det finns ju olika sorters abort så att man vet vilken sort man kan göra då. Men det är alltid så här att kommer man till oss på ungdomsmottagningen så har ju vi tystnadsplikt även när det gäller abort. Mm. Så är man ung och gravid och inte vill att föräldrarna ska veta det här, att man är gravid eller att man funderar på abort, så har vi ingen rätt att berätta det för några föräldrar. Mm. Däremot så rekommenderar vi ofta att man pratar med sina föräldrar, för att man kan ju behöva mycket stöd. Oavsett vad man väljer så är det ju ett svårt beslut och man kan behöva stöd helt enkelt, både före och under och efter. Och detta, i vilka ålder som gäller det? Ja, framförallt om man är över 15 år. Mm. Är man under 15 år så ska man ju egentligen inte ens ha sex enligt svensk lagstiftning. Mm. Och då brukar vi rekommendera att man absolut berättar för sina föräldrar. Sen kan det ju finnas omständigheter där också som gör att det inte är lämpligt om man känner sig hotad eller rädd för vad som ska hända hemma om föräldrarna får reda på det. Mm. Och då gör vi ju en individuell bedömning. Vi gör aldrig någonting utan att ungdomarna vet hur vi tänker. Då har vi liksom en diskussion om det och pratar om hur vi tänker och varför. Vi förklarar hur vi tänker helt enkelt. Och så kommer man överens då om vad som är bäst. Mm. Från ungdomens synvinkel, jag kan tänka mig att de tycker att det är bra, det är det är min kropp och jag bestämmer över det och så. Men vilka reaktioner ni får från föräldrarnas sida? Vad tycker du om att de har inte rätt att veta egentligen, därför att du sa att ni rekommenderar, som ändå i slutändan det är ungdomen själv som bestämmer ska berätta eller ej. Jag kan ju bara tala för mig själv och jag har inte fått några samtal från upprörda föräldrar. Okay.
men då vet jag ju inte vad det beror på. Det kan ju bero på att man inte har berättat något, så föräldrarna vet inte. Men allmänt sett så kan jag ju tänka mig att föräldrar skulle vilja veta. Jag är ju själv förälder och det är klart att man vill sina barns bästa och man kanske vill stötta dem. Och många gånger har ju kanske ungdomar lite orealistiska tankar om hur ens föräldrar är. Man glömmer att föräldrarna själva har varit unga kanske och faktiskt minns hur det är och kanske kan stötta en även om man tror att föräldrarna bara ska bli jättearga. Mm. Men det är jobbigt att vara förälder till tonåringar och det är jobbigt att vara tonåring. Mm. Och det är ständigt den här svåra balansgången, hur mycket vill jag att mina föräldrar ska veta om mig. Men vi värnar alltid om tystnadsplikten och integriteten. Vi vill inte att ungdomar ska känna sig kränkta eller utlämnade. Vi jobbar ju för dem i första hand. Mm. Eller vad säger du, Jonas? Ja, det är de som är våran viktigaste. Så att patienten ung är ju mycket viktigare. Föräldrarna får komma i nästa steg. Ja, det är faktiskt så. Ja. Mm. Okej. Men hur vanligt är det, detta med abort? Med abort? Mm. Om vi tar först vår län, om man tänker här. Mm. Man kan väl säga till vår fördel då att vi är det hittills, eller i år ska jag säga, förra året var det bästa länet i Sverige på abortstatistiken. Ja. Och det glädjer oss. Och bästa innebär att man har minst. Ja. Det kan vara minst, vi är bäst på det. Ja. Just det. Av någon anledning så är det så här i Kronoberg att vi brukar alltid ligga kanske etta, tvåa eller trea i att ha lägst siffror. Och som Jonas säger, förra året så vann vi. För så ser vi det, att vi vinner, att unga tjejer inte behöver gå igenom det här. Att man har hittat ett preventivmedel som fungerar, som man lyckas med. Eller att man förebyggande arbetet har lyckats. Precis. Det kan vara ett bevis på det också, att det är viktigt med förebyggande. Både förebyggande arbete plus att vi är väldigt tillgängliga på våra mottagningar. Mm. Och att man behöver inte liksom boka en tid, utan man kan droppa in och få hjälp mer eller mindre omgående. Mm. Och även att man då har möjlighet att få hjälp. Nu heter det helgetid också. Mm. Tror ni att det har något med det senaste också, tillgången till dagen efter piller? Mm. Kan också spela någon roll i detta? Kanske. Om man tittar på abortstatistik så brukar det ju ligga strax över 30 000 aborter i Sverige per år. Mm. Och det går ju lite upp och ner såklart. Nu har jag inga siffror för Kronoberg i huvudet. Mm. Men så det görs ju ganska... Det görs ju många aborter i Sverige, men det är ju säkra aborter i alla fall. Okay. Lagliga aborter. Ja, just det. Man har tillgång till bra vård i alla fall. Ja, man behöver inte göra i den dulda, i den mörka. Och då det kommer andra saker. Som ja. Okay. Och majoriteten av alla aborter görs ju väldigt tidigt. Mm. Så att man kan göra en skonsam abort som är skonsam för kroppen och som är lindrig liksom, tidigt i en graviditet. Okay. Nu när jag har nämnt detta med dagen efter piller kanske några av våra tittare tänkte, vad är detta? Och så kan ni förklara, vad är dagen efter piller? Dagen efter piller är ett piller helt enkelt som man kan få efter att man har haft oskyddat samlag. Och det är inget sånt piller som gör att man får missfall, eller det är inget abortpiller. Det gör ingenting så mot en graviditet, utan det är helt enkelt så att spermierna kan ju leva ganska så länge in i slidan, och det som händer det är att det förhindrar att man blir gravid. Mm. Och då ska man ju vända sig till oss så fort som möjligt efter oskyddat samlag. Barnmorskorna har ju berättat att en del ungdomar kommer upp och så säger de att jag behöver ett dagen efterpiller. Jaha, och så har man kanske bara haft sex ett par timmar innan och så kommer man direkt, och det tycker vi är jättebra, för det har vi alltid tid för att ta hand om. Annars då är det för sent att komma och få dagen efter piller. Ja, upp till 72 5 dygn. Ja, 5 dygn är det nu. Man har förlängt det ganska nyligen. Innan var det 72 timmar. Ja. Mm. Det var därför jag tvekade lite. Vad ska jag säga nu? Ja, men det är ju faktiskt 5 dygn nu. Och det har vi så pass bra med. Ja, det är så pass bra. Ja. Men man ska aldrig vänta så länge om inte man måste. Då får det ju vara särskilda omständigheter. Mm. Så man ska ju veta om att man kan komma efter 5 dygn. Men man ska inte ha sex på lördagen och sen tänka att nej, jag behöver inte gå dit på måndag. Jag väntar några dagar till. Mm. Man ska alltid komma så fort som möjligt. Men kommer en kille och säger att jag ska hämta en dagen efter piller till min flickvän? Funkar det? Nej, det får man inte. Pillerna får man, man måste alltid lämna sitt personnummer och så måste man ta pillret på plats. Barnmorskorna ger det så här och så måste man visa att man sväljer det. Mm. För det var ju så i början när dagen efter pillerna kom,
att man kanske kom upp och så sa man att ja, men jag vill ha ett sånt där. Och så gick man och gav det till en kompis. Mm. Och det är ju ändå ett läkemedel. Samtidigt man ska inte använda den som en preventiv medel heller. Man kan inte säga, jag har en dejt på helgen, kan jag få... Nej, det ska man inte göra. Och hos oss får man ju dem gratis, men man kan ju köpa dem på apoteket själv om man vill. Men de är ju rätt så dyra, de kostar nu 150 kronor styck tror jag. En sak som jag vill säga då nu när du tog upp det här med dagen efter piller, det är att många tror att man bara kan ta ett i månaden. Och det är inte sant. Så det är viktigt att man får höra det som ungdom. Att man kan faktiskt komma upp till oss många gånger om man känner att man behöver det. Okay. För då kan man ju samtidigt prata om andra preventivmedel om man vill. Så vi tycker det är jättebra att man kommer till oss och hämtar dagen efter piller. Okay. Men då vi har fått många glada besked i alla fall att vi antal klamydia fall har minskat. Att vi har varit i alla fall på första platsen när det gäller tonårsaborten som skulle vara så. Är det något mer som ni vill använda tillfälle att ta upp det som ni tycker att när det gäller genant eller något annat som ni tycker att det kan vara bra att ta upp det? Nej, bara att ungdomarna ska inte vara rädda för att komma till oss. Så, om det är alla problem är välkomna, om de är stora eller små. För, och både om det handlar kroppsliga saker, somatiska, eller om det handlar om att man är oförligt förälskad eller vad som. Allt är välkommet. Och då jag skulle använda tillfället att uppmana era tittare att titta på de tre kommande programmen när det gäller Genant-serien. Då kommer upp många nya och spännande ämnen upp det. Och vi hoppas att efter de tre veckorna, då igen vi har spännande gäster från just mottagningen här hos oss som skulle svara på era frågor och samt prata om själva innehållet i programmet. Tack för att ni tittar på oss. Ni vet alltid att om ni vill, ni kan ta kontakt med oss per telefon 0470-19381 eller ni kan mejla till oss med mejladressen som är noaxark@minmail.net. Ha det så bra. Hej då!